Yeah. Mr. Capo R.S. Say bora nay. Yo think it bora po day. Yeah. Mr. Capo R.S. De bora seya nei, yo tenke bora po day. De bora seya nei, yo tenke bora po day. De bora seya nei, yo tenke bora po day. De bora seya nei, yo tenke bora po day. Mr. Capor has una escuela luz de cure. Yo y compis son mi temore. Yo huite vivos cogenta. Yo hoy fi clampas o callo tenda. Yo vi a tinte bosco, yo bejola. Yo pide cano y chepa en Coca-Cola. Tú que mique o de que spite. Yo llené frutime son gente brita. Yo caminte tita ut. För jag har aldrig sett förut. Kärleken har jag aldrig haft. Jag gillar att träna så får jag kraft. Alla måste skaka. Kör försiktigt och inte krocka. Jag kunde inte sova hela dom. De som är på AIK. Säg bara nej. Yo tenke bora po day, yo tenke bora po day. Say bora nay. Yo tenke bora po day, yo tenke bora po day. De bora seya nay, yo tenke bora po day. De bora seya nay, yo tenke bora po day. De bora seya nay, yo tenke bora po day. De bora seya nay, yo tenke bora po day. Håll käften och tänk efter att varje helgen brukar ha gäster. Jag skulle köpa en bok och det låter riktigt klok. Det är kul att köra traktor. Min favoritfilm är Terminator. Det gick inte trådlösa nätverket. Ibland brukar jag få huvudvärk. Det finns en jättina att göra. Det enda kan jag höra. Hallå, är du vaken? Jag vill gå ut i parken. Bryggas ofta med tjejer. Och jag har massor grejer. Om man vet tjejerna tycker att du är het. Säg bara nej. Jag tänker bara på dig. Jag tänker bara på dig. Säg bara nej. Yo tenke bora po day, yo tenke bora po day. De bora seya nay, yo tenke bora po day. De bora seya nay, yo tenke bora po day. De bora seya nay, yo tenke bora po day. De bora seya nay, yo tenke bora po day. De bora seya nay, yo tenke bora po day. De bora seya nay, yo tenke bora po day. De bora seya nay, yo tenke bora po day. De bora seya nay, yo tenke bora po day. Yo, Mr. Capo R.S. Tita Bogot. Hey yo, när man är ingen tid brukar få chansen. Du får vända dig om, vadå, snacka skit om honom. Så då du på uppskatta och jag kommer skratta.
Tycker mycket om min låt, det är bara att titta bakom. Du ser ut som en katt och vad fan är min hand? Om du är perfekt, då har du respekt. Vad ska du göra? Ingen ska bara höra och kan inte störa. Jag ska ta dig och förstöra. Det fan är törst, jag behöver någonting att dricka. Sen måste jag sticka. Vänta lite, du får en blick om du vill. Vad fan ska göra med till? Så får du något att äta. Nej tack, vi är helt mätta. Om du skulle köra åt vänster måste du svänga. Och måste ha pengar, tycker tankar bensin. Och jag var fin. Ursäkta, är du tagen? Ja visst, vi kan snacka sen. Titta bakom, titta bakom, titta bakom, titta bakom. Vad fan ska jag titta bakom? Du bara titta framåt. Titta bakom, titta bakom, titta bakom, titta bakom. Vad fan ska jag titta bakom? Du bara titta framåt. Mano que estás y te canto, por supuesto me lo aguanto. Que te dice corazón, me dice que tengo razón. Ellos compro mucho útiles, claro que son unos inútiles. Como te han tratado, pues como un talado. Así que malvado, si son unos cargados. Claro para vos, para mí no, sino los dos. Porque están parados, si quieres toma tiro. Si quieres quédatelo, si no quieres pues déjalo. Si mientes cagatelo. ¿Cómo estás amigo? Muy mal, estoy muy enojado contigo. ¿En qué sentís? No puedo vivir sin ti. Un amigo se llama Hugo, mira un vaso de jugo. Y somos como hermanos, y luego me lavo las manos. You shake up, and don't forget. Yo, viste que snack a Sam. Tita poco, tita poco, tita poco, tita poco. What fun is for you, tita poco? De bora tita flamo, Tita poco, tita poco, tita poco, tita poco. What fun is for you, tita poco? De bora tita flamo, Mano, y eso cola, y te bora cola, de fue bejola. Pero la pucha, me olvidé de dar una ducha. De felite, yo jova for inte. Mi hermano costuma decir, qué rico. El amigo se llama ti, como este Cristian Melin. Olite es vos como a Purim. Cuesta muy caro, el ayuda costuma bebarro. FIFA vi que fliparé, yo erraparé. A las 7 de la mañana suena el gallo. Y en el Paraguay no había ningún solo caballo. Yo es Mr. Capulusti, o lo te inye con Steve. Me compras una Coca-Cola, déjame romper la bola. Pues que vi gente, vi a tinte de bora venta. Ursäkta, är du tagen? Ja visst, vi kan snacka sen. Titta bocko, titta bocko, titta bocko, titta bocko. Vad fan ska jag titta bocko? Det är bara titta framåt. Titta bocko, titta bocko, titta bocko, titta bocko. Vad fan ska jag titta bocko? Det är bara titta framåt. Peace, mannen. Yo, Mr. Capoer S, are you ready? 1, 2, 3, 4. Kan du vänta några sekunder? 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 Ta dig inte lång tid mannen. Vi har mellan bråttom. No problem. Är redan klar. Vi taggar härifrån. Kom igen, det är bara röra på såklart. Vi måste gå, nu är vi framme på bussplatsen. Bussen kommer om några sekunder. Vad ska vi åka någonstans? Vi åker till Heron City och mysa. Vi taggar till spelställe. Absolut min vän, vi gör det. Kan du vänta några sekunder? Ska tanka spelkortet. Let's play Terminator med vapen. Det är bara skjuta då som skjuter. Kan du vänta? Kan du vänta? Kan du vänta några sekunder? Kan du vänta några sekunder? Kan du vänta? Kan du vänta? Kan du vänta några sekunder? Kan du vänta några sekunder? Hallå kompis, vart är du? Jag sitter i tåget just nu.
vart är du någonstans? Jag är ungefär i Zinkensdamm. Väldigt gullig, då är du nästa framme. Jag är där om några sekunder. Var ska vi mötas? Vi kan möta i Slussen, det kan vi göra. Okej, vi ses om en sekund. Det gör vi om en liten stund. Tjololo, what's up man? Inte så mycket mannen. Vi åker till stan och chillar och tåget kommer om en minut. Ändå den är 60 sekunder. Tåget här nu, let's go broder. Kan du vänta, kan du vänta, kan du vänta några sekunder? Kan du vänta några sekunder? Kan du vänta, kan du vänta, kan du vänta några sekunder? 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 Vänta några sekunder för en ögonblick. Håller på att ladda upp en bil. När man laddar upp en bil brukar ta några sekunder. Utom motiv, bilarna är jättesnabba. En bil och filarna, man ser det är bra kvalitet. Bästa som man någonsin sett. När jag kopierar en bil så klart med utskrivare maskin. Den tar också några sekunder och den är snabbaste. Exakt, det kan jag tro. Are you ready? 1, 2, 3, 4. Kan du vänta, kan du vänta, kan du vänta några sekunder? Kan du vänta några sekunder? Kan du vänta, kan du vänta, kan du vänta några sekunder? Kan du vänta några sekunder? Kan du vänta? Kan du vänta? Kan du vänta några sekunder? Kan du vänta några sekunder? Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, förbereda vapnen, låt oss sätta igång mannen. Innan östra vid tid, det handlar om krig, krig. Förbereda allt vad vi behöver. Let's work in, mina vänner. Vi ska kriga mot zombisa och fucka ut de där flipparna. Roberto de la Vega, Vega kommer hämnas, hämnas för hans broders skull. Zombisa ska fucka ut. Förbereda alla vapne, pistol, gevär, maskin, gevär och bombe och allt vad vi behöver. Let's go mina vänner, vänner. Vad ska vi göra? Förbereda vapnet. Förbereda vapnet. Vi ska kriga mot zombisar. Okej, mina vänner, vänner. Är ni redo till kriget, kriget? Låt oss tagga vidare och kriga mot zombisabre. Förberedda vapne, vapne, vi ska kriga sönder. Var beredda kriga, istället springa, springa. När zombisar börjar attackera, det är bara skjuta utan tveka. Förberedda vapne, innan attackerat oss. Aj karamba, vilken psykos. Come on, let's go grabba. Vi avslutar med de där flipparna. Förberedda vapne, vapne. Vi ska kriga sönder, sönder. Vad ska vi göra? Förbered.
förbereda Jag ska försöka hämnas för min brors namn. Jag kommer hämnas för Victor de la Vega.